varmt välkomna hit till den avslutande paneldebatten som rundar av den här dagen som har handlat om skolledarskap och rektorsutbildning bland annat. Mitt namn är Anders Söderholm, jag är till vardags rektor för Mittuniversitetet och är tacksam och glad över förtroendet att få vara med här under den sista timmen. I morse läste jag en blogginlägg från någon förargad Almedalsbesökare som skrev med stora bokstäver att ingen panel på Almedalen borde ha fler än 4 deltagare, utropstecken. Och argumentationen som den här personen hade var just det att det går liksom inte att ha en debatt med så många människor inblandade. Men jag tänker så här att vi har ju haft ganska mycket debatt här, väldigt levande debattklimat under dagen. Så jag tänkte att vi ska använda den här sista timmen förstås för att kunna ha lite diskussion naturligtvis, men också för att summera upp de frågor som har varit diskussion under dagen. Så i det perspektivet så gör det ingenting om ni känner att ni upprepar saker som ni redan har sagt eller att ni säger argument som vi redan har bänt och böjt på. Vi har ändå lite nya konstellationer och så här som kan vara med i diskussionen nu på sista timmen här. Och i programmet så står det att vi ska prata om skolledarutbildningens förutsättningar för utveckling av skolledare, hur förmågan att leda pedagogisk verksamhet kan utvecklas och hur utbildningen svarar upp mot uppdraget som rektorer och förskolechefer har. Och det är naturligtvis så att det finns en väldigt stark koppling mellan skolledarskap och den miljö där detta skolledarskap utövas. Och den professionella identiteten är central. Och det är ju många likheter, känner jag, mot det som vi arbetar med inom universiteten. När vi pratar om akademiskt ledarskap som en sorts artbestämning av den situation som man befinner sig i. Som chef, dekan, rektor med mera på universiteten. Så hur de här sakerna hänger ihop är naturligtvis centrala också för rektorsutbildningen att hantera i någon mening. Och det finns också ett stort ledarskap i professionella miljöer där medarbetare leder medarbetare. Och det har vi också haft uppe till en del diskussion under dagen. I det blir man förebilder för varandra och det har också en stor effekt på hur de formella cheferna naturligtvis ska utöva sitt ledarskap. Och vi har en allt mer heterogen miljö i samhället och en allt mer heterogen miljö i skolan, såväl som på andra delar av samhällets områden, så ökar skillnaderna mellan olika grupper i samhället och olika typer av behov som behöver tillgodoses av välfärdens organisationer, inte minst av skolan. Det här ställer ju också stora krav på skolledarskapet och i förlängningen också på den utbildning som vi ger till skolledare. Det här är några frågor som jag tänkte vi skulle kunna återvända till under den här sista diskussionen. Och som sagt var, det är en uppsamling av dagens diskussioner där jag tror att kanske, hur många har varit med på alla seminarier? Ja, vi har några här som har ett informationsövertag, men vi har några som har kommit och gått lite grann. Och som sagt var, oroar inte över att det skulle kunna vara en del referenser tillbaka till de diskussioner som har varit under dagen. Och att vi hela tiden försöker ha frågan i bakhuvudet om hur de här olika sakerna bör påverka rektorsutbildningen. Och att det är någon form av avslutning då att prata om kring rektorsutbildningens behov av utveckling. Och kort och intensiva inlägg förstås då. Som sagt var, en stor panel. Jag ska presentera den helt kort. Och jag tar i bokstavsordning då. Nu har ni inte satt er i bokstavsordning. Men vi försöker ändå. Lena Adamsson, välkommen. Direktör för Skolforskningsinstitutet, docent i psykologi och tidigare bland annat ställföreträdande universitetskansler eller överdirektör heter det. Ställföreträdande myndighetschef vid det som då var Högskoleverket. Välkommen hit. Gunnar Berg, Mittuniversitetet, professor i pedagogik. Delaktig i utvecklingen av rektorsutbildningen vid Mittuniversitetet. Man kan väl säga att du är en av ideologerna bakom den uppbyggnad som rektorsprogrammet har vid Mittuniversitetet. Välkommen hit. Mats Ekholm, Karlstads universitet, professor i pedagogik. Du har varit generaldirektör för Skolverket och du har jobbat med Myndigheten för skolutveckling och du har varit på Utbildningsdepartementet. Och när man googlar Mats så får man ganska många utredningar och olika typer av uppdrag både i Sverige och internationellt som du har i din meritportfölj. Ann-Charlotte Gavelin, nu ska vi se här, ordförande för Lärarförbundets skolledare som organiserar
6600 yrkesverksamma lärare. Det stämmer, va? Skolledare, förlåt. Det står det här också. Och det är det största förbundet för skolledare, vilket inte många känner till. Men nu vet alla vi här om det i alla fall. Erik Groth, Karlstads universitet, filosofie licentiat i pedagogik, utbildningsledare vid rektorsutbildningen vid Karlstads universitet. Jan Löfstedt, professor i företagsekonomi vid Stockholms universitet. Du har ett forskningsintresse kring organisationsfrågor och tillämpat detta bland annat på skolan och delaktig i rektorsutbildningen vid Stockholms universitet också. Mats Nilsson, ordförande för Skolledarförbundet. När man googlade på ditt namn så fick jag fram ett citat där du säger förbundet för Sveriges viktigaste chefer. Man kan väl säga ett av de största förbunden för skolledare. Ja, men det andra. Men det. Och tidigare utbildningsdirektör i Malmö. Ja. Katarina Norberg, Umeå universitet. Ska se, vart tar vi dig? Där borta. Du är docent i pedagogik och arbetar vid Center för skolutveckling som skolledarutveckling som bland annat då levererar rektorsprogrammet från Umeå universitet. Mm. Och Matilda Westerman, stabschef vid utbildningsdepartementet hos utbildningsministern Gustav Fridolin och i den egenskapen också miljöpartist och sakkunnig kan man väl säga då i den här typen av frågor till utbildningsministern. Det tar i. Ja, vi tar i lite grann. Marie Wretander, Göteborgs universitet, universitetslektor i pedagogik och utbildningschef för rektorsprogrammet som ges vid Göteborgs universitet. Så, detta var introduktion till de personer som finns här då. Jag har ungefär 5 områden. Jag tänkte vi skulle ha knappt 10 minuter för de olika områdena. En sak som verkligen har diskuterats är ju skolledarskapet från olika håll och kanter. Och förutsättningen för att den här diskussionen är relevant är ju att skolledarskapet faktiskt har ett stor betydelse för skolans resultat. Och då undrar jag, kanske riktar mig främst till de som känner att de har en forskarbakgrund här. Är det så att vi har evidens på att skolledarskapet har en direkt koppling till skolans resultat? Gunnar och Mats kanske kan börja bena i den bollen. Jag börjar, ja. Precis. Ja. Det räcker. Jag syns snarare, ja, när det gäller skolan så är jag inte tillräckligt insatt och litar jag på de här kollegorna. Men när det gäller organisationer så är ledarskapets betydelse i högsta grad överskattat. Mm. Du var inne på den här skillnaden mellan ledarskap och ledning. Ledningens betydelse är stor. Mm. Gör ni samma distinktioner mellan ledarskapets och ledningens betydelse? För det var en ganska viktig punkt i din dragning. Vart tog den där liksom, upprymda diskussionen? Ibland kan man vara sams. Ja. Jag tror för mindre att man ska försöka att nyansera frågeställningen här. Jag tror absolut att ledarskapet då har betydelse. Samtidigt då så tror jag också att i synnerhet om man pratar om den här relationen mellan skolledare och skolkultur, alltså, så finns det ibland en tendens att man liksom kanske överdriver skolledarskapets betydelse för den skolkultur som finns. Alltså, vi har ju sett exempel på i vår forskning där vi har skolledare med väldigt höga ambitioner och som vill väldigt mycket och som är beredd att göra vad som helst. Men sen har de mött en sån, vad ska jag säga, en sån, ja, om man så vill, fientlig kultur, eller i alla fall från deras utgångspunkt, egna utgångspunkt, en fientlig kultur, så att de har liksom blivit inmålade i sina hörn, alltså hur mycket de har hållit på och jobbat och bökat och stökat och haft ambitioner och följt alla det råd man kan tänkas kan som man får i managementutbildning och på andra håll, så har de liksom gått i vägen ändå, här, va? Så att man ska nog inte den här relationen skolledarskap och kultur, den är liksom inte ensidig, utan den mångsidig i allra högsta grad. Så man kan göra rätt och patienten dör ändå, så att säga. Mm. Nu ska vi se, nu hade Katarina och Erik på tråden. Mm.
Ja, men självklart är det här svårt, och därom tvistar ju det lärde om skolledarskapets betydelse. Så, och det finns ju olika svar på den frågan. Men jag lutar mig rätt gärna till det man ser kommer inne på. Ja, det spelar roll. Och Gunnar, jag vet att det här med kultur är jättesvårt, men det finns också goda exempel, alltså internationell forskning, där man har haft modiga skolledare och som verkligen har lyckats. Och då pratar vi om turnaround schools, låga resultat, en tuff och bekymmersam kultur som man har vågat utmana. Så att det är roligt med goda exempel. Mm. Erik? Ja, Gunnar har varit min handledare, men jag måste komplettera det lite. Jag hade nöjet som rätt många år sedan nu att göra, när jag skrev min LIS, så jobbade jag med 5 stycken skolor i hela 6 år. Och den studien inleddes med en kulturanalys. Och så avslutades den efter 6 år med en ny kulturanalys. Och då hade jag varit på de där skolorna och observerat ganska mycket. Och det blev ju tydligt för mig i den studien i alla fall att rektor betyder jättemycket också för att förändra kulturen. Drömläget är naturligtvis när man får som ny chef starta en skola och bygga en organisation. Och lyckas så bra så att den organisationen fortsätter att fungera även när chefen av olika slag inte kan vara kvar. Men jag hade också exempel i min studie på att en rektor som uppenbarligen hade lyckats förändra kulturen från där han hade varit tidigare, när den rektorn lämnade skolan så återföll skolan i den gamla kulturen igen. Så rektor är oerhört viktig också för kulturen. I Jans termer kanske man kan säga att ledarskapet kanske inte kan bevisas för resultaten, men ledarskapet kan ha stor betydelse för ledningen. Precis, det var det jag ville kvalificera mitt svar lite grann. Och sen, det här med kausalitet är ju jättesvårt. Va? Och att säga att liksom rektor har väldigt stor betydelse för elevernas resultat, det är en lång väg att gå. Jag tycker att man har ansvar för verksamhetens resultat. Det är ju liksom summan av elevernas resultat. Men man pratar gärna här om att det är elevernas resultat man har ansvar för. Men jag skulle vilja liksom säga att vi borde diskutera att rektors eller ledningens ansvar för lärarnas resultat. Det är väl den första kedjan att försöka få klara över det. Så att jag tror mycket av de här sambanden som påvisas är korrelationer som vi vet ganska lite om vad de egentligen visar. Jag tänkte, Lena på Skolforskningsinstitutet gör ju systematiska översikter av olika om kunskapsområden inom skolans värld. Vore inte även skolledarskapet ett utmärkt område att skapa en systematisk översikt kring? Det vore det absolut, och Mats har redan uttalat det i våra samtal. Det ingår inte riktigt i vårt uppdrag som det är. Men jag är jätteöppen för att göra det naturligtvis. Men jag behöver ett lite större uppdrag helt enkelt. Så att, och det behöver jag utifrån många olika perspektiv. Så att jobba på det så ställer jag absolut på det. Om vi säger så här, skolledarnas roll när det gäller just resultaten från våra kommande översikter, det är ju att ha koll på vad de ger för att kunna ge möjligheter, förutsättningar och att driva de här sakerna gentemot sina lärare. Vilket ju egentligen är vad du, Jan, säger också, att alltså rektors roll i förhållande till lärarna snarare än direkt ut till eleverna. Matilda, nu är ju Skolforskningsinstitutet ett initiativ från den förra regeringen, så ja, vi är ju lite nyfikna på vad den nuvarande regeringen vill med den typen av forskningssatsning som det ändå innebar att inrätta Skolforskningsinstitutet. Vi tycker att det är en superbra idé och har ju gått vidare med den idén, och därför sitter Lena här. Så att vi applåderar den och tycker att den var bra. Och så vitt jag kan komma ihåg så tyckte vi även i opposition att det var bra. Så det är ingen populistisk politik, utan att beforska skolan och beforska rektorer och ledarskap i skolan och så vidare tycker vi är oerhört positivt och någonting som verkligen måste fortsätta. Vi var på ett annat seminarium i morse när vi pratade om lärmiljöer. Och då talade vi också om det att förhoppningsvis så har vi fått en regering, det får ju ni recensera. Men jag slår mig lite för bröstet och tänker att den här regeringen verkar i alla fall lite mer lyhörd för vetenskap och beprövad erfarenhet. Utan att för den skull stampa på den regering som var. Men där kan jag uppleva en skillnad också utifrån de människor som vi möter och när vi möter forskare och andra skolpersoner.
är uppskattande inför det faktum att vi verkar gå lite mindre på vår egen magkänsla och hur det var när vi var små. Och lite mer på vad den här typen av gråhårig klokskap berättar för oss. Precis. Så att, jag var tvungen att säga, det. Elefanten i rummet, jag var tvungen att säga det. Jag får så tvångstanken att tänka på det. Men jag var tvungen att säga det. Jag tänkte, jag ska inte säga det, Och så kom det ändå. Det är inte så mycket råd. Men jag är tydligen ung, oerfaren, och, men ändå någon slags regeringsföreträdare. Jag tycker det är skönt att komma hit och slå lite underifrån, så att säga. Så får ni se hur det går med det. Och om ni har fintat bort mig med universitetsuttryck innan jag kliver av här om 35 minuter. Men jag ska verkligen göra mitt bästa. Och jag har några högskolepoäng med mig in. Så att, jag tror det ska gå bra här. Men som sagt, vi tycker det är jättebra och jätteviktigt att beforska det vi gör i skolan. Och, inklusive ledarskapet i skolan. Inklusive ledarskapet. Mm. Och som sagt, Lenas jobb, jätteviktigt. Mats, du har ju också suttit i skolkommissionen. Ja, jag sitter i skolkommissionen. Jag vill bara kommentera det Jan säger. Jag tycker det är väldigt intressant. Därför att resultatet idag går ju i lärarens ansvar i undervisningen. Läraren har ju resultatansvaret i undervisningen. Rektors uppdrag är ju så att genom lärarens ansvar ha koll på att det är en likvärdighet i skolans resultat och att eleverna lyckas bättre. Men vi har ju försökt problematisera att en rektor idag, som om vi nu använder det pedagogiska ledarskapet, det är ju att det är lärarens undervisningsansvar och resultatansvar som är viktigt i detta. Även behovet av stöd går ju genom lärarens identifikation av elevens behov av stöd. Det är det som rektor leder igenom. Så jag vill bara säga att du är inne på en jätteviktig sak här, och jag har haft förmånen att läsa det du har skrivit också. Att jag tror att vi måste titta på att organisationen är så att säga alla som verkar i den, och framförallt lärarnas resultat. Va? Det finns ju då skolor som vi har följt i under vissa huvudmän som har bytt rektor väldigt ofta, och där vi ser att vi får ingen bra resultatutveckling. Därför att de som verkar i organisationen har inte en gemensam målbild. Och de har inte en organisation som är kollegial och verkar för bättre resultat. Utan det kan vara bättre i ett enskilt klassrum, men i rummet bredvid så kan det vara sämre resultat. Och ett gott ledarskap och en god ledning skulle kunna skapa större likvärdighet, ja, i klassrummen. Och då kan vi väl säga att vi på fråga ett då, om skolledarskapet har betydelse, är försiktigt positiva, ja, till att ett sådant samband finns. Inte försiktigt, utan vi är starkt positiva. Vi är starkt positiva till det. Och därmed har vi också undanröjt frågan huruvida rektorsprogrammen bör läggas ner. De behöver alltså vara kvar för att understödja denna utveckling. Ja, får jag bara säga det till Matilda här, för att jag tycker rektorsprogrammet är en befattningsutbildning. Och befattningsutbildning är ju den man får i det laguppdrag du har via skollagen och läroplanen. Men varför i hela friden kan inte politiken förstå att även ledare inom förskola som har uppdrag genom lag och förordning ska ha en befattningsutbildning? Precis. Vi suger på den frågan och tar med den till slutklämmen här. Jag tänkte på en sak som vi har varit inne på under dagen här, är ju att ledarskap, fokus på ledarskapet föder ju också fler ledare. Du nämnde det, Jan, att det blir en tillväxt i antalet chefer, antalet ledningsuppdrag. En del formella och en del kanske då lite mindre formella, men likväl väldigt viktiga då. Och vi på universiteten säger väl ibland samma sak. Det var någon som sa till mig att på universitetet det största felet är att det är för många hövdingar och för lite indianer. Och frågan är om det är på väg att hända samma sak i skolan. Så jag tänkte en sån här ja-nej-fråga där de som säger ja då får räcka upp handen. Finns det för mycket chefer i skolan? Hand uppräckt betyder ja. Finns det för många första lärare i skolan? Kan man inte få upp en hand där? Du problematiserade i alla fall den här tillväxten i antalet chefer. Och, alltså, finns det någon sorts... Det måste finnas någon brytpunkt när antalet ledare tränger ut antalet timmar i klassrummen. Du frågar mig? Ja, jag frågar dig. Nej, men, det som växer är antalet ledningsuppgifter. Och sen hur vi organiserar dem är en liten öppen fråga, tycker jag. Och som vi inte har tänkt så mycket på. Det är väl egentligen det jag säger. Så kan man ju diskutera om... Det finns ju en del som driver den frågan då, att när vi ska få bort fler såna här ledningsuppgifter från skolenheterna och lägga dem på huvudmannanivå. Det är en möjlighet. Mm. Men jag tror inte man ska bestämma det i Stockholm.
Det är liksom grundhållningen, att det ser olika ut på olika ställen och man bör rimligen göra på olika sätt. Ja. Alltså det, så enkelt är det. Men, och då måste man veta mer om hur organisationer fungerar för att göra de bedömningarna, analyserna och fatta besluten. Men det är en lokal lösning, det vill säga. Ja, precis. Så kan vi säga att det finns typskolor eller någonting som kan ha lite olika lösningar. Men jag tror man måste tänka lite mer som organisation. Ja, då har vi Erik. Ja. Jag tänker att om man skiljer på chef och ledare så finns det inte så många chefer i skolan, och det ska inte finnas heller, men det finns väldigt många ledare. Och där ingår ju förstelärarna, men där ingår också alla lärare är ju faktiskt ledare. Så att i skolan har vi ju en väldigt stor ledning egentligen, men vi har inte för många chefer, tror jag. Marie och Lena här borta på hörnet. Ja, jag fyller på Erik där också. Att det finns många ledare i skolan, och det finns också de som inte har ett formellt ledarskap och som kan vara problematiskt för rektorerna. För rektor har ju ändå ansvaret för att bedriva utveckling av sin verksamhet. Och när det då finns utvecklingsledare inom förvaltningarna, det finns genuspedagoger eller olika som hittar på projekt och som ska genomdrivas på de olika skolorna, och rektor tappar egentligen mandatet över skolutvecklingen på sin skola på många sätt genom det. Det tror jag är ett problem. Det eroderar på något sätt ledarskapet på för många öar. Lena? Ja, det var väl ungefär det jag skulle knyta an till också. Nu är det ju så här, jag kommer från högskolan som du vet, Anders, så att så mycket om skolan vet jag ju egentligen inte. Men jag har ju ändå varit på det här jobbet ett tag och mött många människor, och vad jag upplever är att det finns väldigt många oklara roller. Och eftersom jag har jobbat som chef och ledare på en massa olika organisationer, och också vet också hur man själv faktiskt blir formad utav sin kultur, innehållet i jobbet och sina medarbetare. Men så vet jag ju det att det här är det som stökar till absolut värst i alla organisationer, när det är oklara roller. Och det verkar vara ett stort bekymmer. Och jag tycker det är väl jättebra att vi får nya olika typer utav yrken, specialistyrken, olika nivåer och så vidare. Men för det tror jag behövs i skolan. Men vi måste vara klara med vad är det för uppdrag då, och inte bara hitta på nya benämningar. Alla såna här genomgångar av personalkatalogen 1965 och 2005 brukar visa att det är 10 gånger fler befattningar i alla professionella verksamheter nu. Och det är ju ett exempel på det. Jag tänkte Ann-Charlotte och Mats kanske kan kommentera det också från ert perspektiv. Det är ju ganska tydligt reglerat ansvaret för rektor, både chef och ledare, både i lag och förordning, som inte är för förstelärare och utvecklingsledare. Men vi ser ju där, när vi lyssnar bland våra medlemmar, att det som borde vara stödfunktioner hos huvudmannen blir mer störfunktioner, för att det trycks på uppifrån vad man ska göra, och man får inte leda sin egen inre organisation. Man har inte det friutrymme som man har enligt lag att leda sin egen inre organisation, och man har heller inte ett ekonomiskt friutrymme om man vill bygga ett ledningsteam med olika funktioner. Det finns inte utrymme för det. Det här med om ledarens betydelse, jag tänkte knyta an till det. Vi vet att skolledaren spelar roll. Det vet vi. Och det vet vi framförallt för att vi lyssnar till vad lärarna säger. För de säger att vi vill ha en ledare som leder våra lärprocesser, som finns med oss i undervisningen, som leder processen, som leder till resultat och gör analys av resultat. Och som finns nära, för det gör skillnad för mig som lärare också, om jag har ett nära ledarskap. Och ett nära ledarskap kan man inte bedriva om man får påfyllning från huvudmannen på arbetsuppgifter som inte hör till den pedagogiska processen. Jag ska knyta an till våra två pensionerade och höra här. Du begärde ordet vid den förra debatten vi hade där, och du sa hur det var förr. Och det där är intressant, och du var ju inne på det här med de här skillnaderna mot förr och nu när det gäller arbetsledningens ansvar. Och tittar man idag, därför det Jan är inne på egentligen tycker jag är intressant, att egentligen ska man kunna säga att man behöver en rektor bara. Och sen har man en organisation som utför uppdraget. Och hur den ser ut, den utformar man ju utifrån de behov man har. Men då har vi ju ett annat problem. Det är att vi har ju en lagstiftning idag som ställer andra krav på ledarskapet, som gör att vi behöver ha fler ledare inom skolan och förskolan. Det är ju inte minst arbetsmiljölagen
inte minst så att säga avtalsförhållandet med medarbetarsamtal, utvecklingssamtal, lönesamtal och allt det där, va. Så det ledarskapet idag har ju inte bara fokus på det vi säger lärprocessen och elevens lärande och resultat, utan det har ju ett ansvarstagande som är mycket mer omfattande. Och det där måste man hantera. Därför att i ett land vi har tittat mycket på som England till exempel, så leder man som man gjorde i Sverige förr. Rektor är rektor, det är en rektor. Men det är lärarna som utför alla uppgifter på skolan när det gäller hela undervisningsdelen. Systematiken i resultat och analys av elevens lärande. Systematiken i resultatet av likvärdighet bedömning. Det sköter lärarna på uppdrag av rektor. Och rektor är inte aktiv i den delen alls utan får ett underlag för sitt beslutsfattande. Men vi har en annan organisation. Och lägg märke till 2011 fick vi en ny skollag som skriver in diskrimineringslagen, arbetsmiljölagen in i skollagen. Mm. Så vi har alltså man kan inte jämföra oss. Det blir väldigt svårt, va? Det är ett mångfacetterat. Jag tycker det är därför den här liksom, din bild är väldigt viktig, va? Ni som arbetar med rektorsprogrammet, Marie, Erik och Katarina, hur klarar ni av att inkorporera den här typen av utmaningar i den här befattningsutbildningen som det då är frågan om? Det måste vara en allt större utmaning, tänker jag. Jag vet inte om någon, vem av er som vill. Ja, jag kan börja. Alltså, vår utbildning har ju ett antal mål som vi ska uppfylla. Och de kan vi ju delvis tolka. Det dyker ju upp nya saker hela tiden som vi måste hantera. Så på något sätt så känns det när man jobbar med en befattningsutbildning på det här viset, som ju är en befattningsutbildning men som samtidigt ska vara en akademisk utbildning på avancerad nivå, så känns det ibland som någon sa, som att gå på en stig med två diken, där det ena diket det är den traditionellt akademiska världen och den andra diket det är ju då rektors vardagsarbete. Jag tycker ju att det är jättebra, vi kommer till utbildningen sen, men jag tycker att det är jättebra att vi ska vara både och. Och det ger oss ju möjlighet att plocka in sådana här saker i utbildningen, vilket vi ju gör hela tiden. Ja, jag kan inte annat än hålla med. Och just den här utmaningen som vi har, det är ju att verkligen kunna kombinera praxis med forskning, med teori, med policy och så vidare. Så att det finns andra diken man kan hamna i anekdotisk evidens som då kan då få ta över handen. Eller att det blir så teoretiskt så att det blir fullkomligt obegripligt och fjärran från den egna praktiken. Så att det är någonting som vi verkligen jobbar med att få till. Mm. Hur är det, hinner man med alla de här utmaningarna i rektorsutbildningen som ändå är en ganska begränsad och fokuserad utbildning, får man säga? Väldigt räkningsställd i rektorsprogrammet. Men det som jag skulle vilja lyfta upp, det är ju det här verksamhetsutvecklande professionshandledning som kommer det här reviderade måldokumentet och in från i höstas. Vi har genomfört nästan 100 sådana här professionshandledningar i grupp under det här året redan. Och där finns ju möjlighet för rektorer att själva och förskolechefer att lyfta de frågorna som är angelägna för dem. Och lyfta upp dem i en grupp tillsammans med kollegor och med någon handledare. Mm. Och diskutera det. Ja. Man får någon form av erfarenhetsbaserad kompetensutveckling i grupperna då. Ja, precis. Mm. Mm. Är det någon mer som vill kommentera den här frågan, Matilda? Det är ju superspännande att vara här och jag tänker så här, jag skulle suttit här i publiken här dagen och lärt mig mycket mer av det som ni kan och det som ni liksom är väldigt bra på att diskutera sinsemellan. Om jag bara tar ett perspektiv från liksom utifrån sidan så handlar ju det till exempel om det som OECD belyser. Men det första vi var med om när vi tillträdde som regering var att OECD knackade på dörren till utbildningsdepartementet och sa så här, vi håller på med en landstudie av Sverige, får vi prata lite mer om ert skolsystem? Ja, sa vi, det går bra. Och så kom de tillbaka med en rapport och mycket i den rapporten handlar ju om bristerna i styrkedjan. Det är säkert inga överraskningar för er, men det är ändå ett intressant perspektiv. De sa någonting i stil med att vi var ute, de träffade lärare och elever och kommunpolitiker och rektorer och skolhuvudmän och på andra sätt var runt i liksom utbildningssverige. Och så frågade de, men vem bestämmer det här då?
Och de fick i stort sett olika svar på den frågan beroende på vem de pratade med. Det är alltså väldigt oklart liksom var rektorerna kommer in i besluten. Och det är oklart var staten kommer in och var kommunen kommer. Eller vem kommer? Jag har inget oklart. Det är oklart helt enkelt. Ja. Och det där har ju, den här OECD-rapporten som nu är framtagen är också överlämnad till den skolkommission som regeringen tillsatte. Som vi väldigt snabbt efter tillträdet tillsatte där då Mats också ingår. Och det är ju jättespännande att följa det arbetet lite på håll. Hur ska vi liksom få styr på styrkedjan? Så att allt det där som ni pratar om här, att rektorer kan och bör kunna och så vidare, också får maximal effekt ut i verksamheten, om man nu får använda ett sånt ord som effekt när vi pratar om skolan. Men i alla fall växlas ut på ett positivt sätt. Det är i alla fall en liten spaning utifrån. Mm. Mats? Nej, jag vill bara säga att Ann-Charlotte tog upp det här och där är vi ju överens med Lärarförbundet och jag ritar ju styrkedjan, går jag ritar den idag igen. Jag tror ni måste se bilden. Därför det du ställer här som stabssekreterare på utbildningsdepartementet, och då tycker jag det är viktigt att du tar med dig bilden, därför att den är ju, och det är den vi pratar inte så mycket, och jag tror inte man ska vara allt för mycket. Alltså en styrkedja idag för rektor ser ut så här, va? Där är alla de nivån. Rektorn är här. Och här har vi då kommunfullmäktige, vi har kommunstyrelse, vi har utbildningsnämnden, vi har utbildningsdirektören, vi har sektorschefen och vi har områdeschefen. Och då har du inte ens med staten. Nej, men då och är det så här. Jo, och ministern, alltså hon har sett universiteten. Jo, men staten, du har beslutat två nivåer. Det är de två. Och det är det vi försöker säga, och det är det du tar upp, Ann-Charlotte, att det är det här, och det är det du kallar korstrycket, va? Och det är ju det som innebär till exempel idag när en rektor ska gå befattningsutbildningen så har man ingen nedsättning i tid. Utan huvudmannen förväntar sig att man gör det plus sitt uppdrag. OECD upptäcker en sak precis där Matilda säger, vem tar ansvar i den här nivån? Och sen har vi då den statliga uppdragsnivån. Va? Så det är en jätteviktig fråga du lyfter här. Va? Att hitta en enklare styrkedja med ett enklare ansvarsutkrävande. Det har vi inte idag. Har du något förslag på hur man skulle kunna... Oh ja. Det är nästa timme. Det kommer att slutbetänka. Men skämt åsido, det handlar ju egentligen om att vi måste på något sätt... När vi talar befattningsutbildning i rektorsprogram så skulle jag vilja säga en sak jag tycker vi skulle lägga mer tid på i den. Därför den är våra medlemmar är väldigt nöjda till er som är rektorsutbildare. De tycker alltså det är ett bra program. Va? Det är mycket bättre än det gamla. Det enda kritiken de har idag det är att de inte får tid från sin huvudman för att gå utbildningen. Man gör den parallellt. Men en sak vi saknar idag det är liksom två indelningar. Det ena, alltså Mats Ekholm tog det igår. Jag tycker man skulle få fler att gå vidare efter rektorsprogrammet att beforska sin egen situation. Men det vi saknar i utbildningen är organisationskunskap. Alltså, vad är organisationskunskap? Rektorer och lärare behöver ha större kunskap om organisationens betydelse för organisationens resultat. Att vi, jag jobbar i en organisation, hur bygger vi en organisation? Det andra vi ser, det är det systematiska. Att ha mer kunskap om hur vi följer upp det vi gör verkligen leder till ett bättre resultat. De två sakerna ska vi vilja lägga in i den här befattningsutbildningen. Jan. Vänta, du tar en mikrofon också. Det blir som reklam där, men mål- och resultatstyrning, alltså tredje året hos oss handlar bara om det. Ja. Tycker jag. Alltså för det, och det tror jag andra har lagt in också i sina program. Men det är ju väldigt centralt. Ja. Katarina hade också en kommentar. Jag kan inte låta bli att småle. Jag håller helt med om det här med organisationskunskap är viktigt. Och jag träffar ju ofta rektorer som har gått rektorsprogrammet. Och så har vi någon uppföljning med något annat som jag då håller i någon annan uppdragsutbildning. Och så... Ska de ha en uppgift så jag lägger ju på den här organisationsbilden av hoj och miskel till exempel. Och de vänder sig, åh nu har vi pratat om organisationen flera år och där kom den igen. Och det är inte det att de inte gillar den, men vi har det i, för att den är, det är bra för att förstå verkligheten. Så att jag uppskattar verkligen också att du trycker på vikten av det. Och då vill jag bara kommentera att det jag menar om organisationskunskap det är att 2011 fick vi en unik skrivning i lagen. Där var rektor kan utforma sin inre organisation.
Och där menar jag egentligen att där måste man stärka liksom kunskapsbasen. Därför jag tror inte det finns en organisation, utan det finns en mängd olika organisationer. Men att man stärker kunskapsbasen hos rektor och förskolechef. Bygg nu din inre organisation. Vad är det du ska tänka kring? Hur kan man utforma den? Därför väldigt få utnyttjar den möjligheten. Vilka komponenter som är viktiga i den organisationen? Ja, precis. Mats? Skolkommissionen tar in ett bra förslag som sen regeringen får ta hand om. Och det är att man skapar resurser för ett sånt utforskande och begripliggörande för professionen genom att använda pengar som idag slösas bort på en meningslös kontroll av rektorernas arbete. Den heter Skolinspektionen och består av 300 årstjänster som vi har visat i forskning inte har den minsta effekt. Och då kan vi ställa in det. Och så ägnar de här resurserna åt ett sånt undersökande, upptäckande arbete. Vad bra det blir då. Ja, ja. Och då har vi också gått över till att satsa på en mer tillitsfylld styrning. Mm. Och det kan starta med en kunskapsöversikt från Skolforskningsinstitutet. Ann-Charlotte. Ja, jag skulle vilja fortsätta på. Vi har också, lyssnar ju naturligtvis med våra medlemmar. Och utifrån det vi pratar om pedagogiskt ledarskap så har ju Skolinspektionen satt en definition på pedagogiskt ledarskap som vi också bedöms utifrån. Och vi hade ju gärna velat att vi hade skolinspektörer som granskar skolan tillsammans med rektor och gav sin syn på var man befinner sig och sen ger råd och kunskap om hur verksamheten kan utvecklas. För idag är det istället skolinspektion mot juridik, felsökning och pappersgranskning. Och det kommer inte att skynda på någon skolutveckling alls. Eller ge skolledarna någon avgörande kunskap som kan leda lärarna framåt. Så vi tycker att Skolinspektionen ska göras om till främst ett statligt skolutvecklingsinstrument. Yes, då det är sagt. Nu ska vi se Gunnar och Marie. Och ja, jag skulle bara vilja kommentera det här med organisationskunskap. Alltså det är lite oklart vad som ligger i det. Men för mig så ligger ju då det här med skolkultur som kanske är det allra mest fundamentala man kan tänka sig i en organisationskunskap. Kan man tänka sig någon mer, vad ska jag säga, framträdande kärna i en organisation än de, så att säga, kulturella normer som styr verksamheten? Alltså, och vad gäller just det, alltså med skolkultur och kulturanalys då, så är ju ändå det, åtminstone i vårt rektorsprogram, ett tungt inslag. Och i den meningen finns det ju en ganska god fundamental kärna för att prata här om organisationskunskap. Mm. Marie får avsluta den här frågeområdet. Och jag skulle vilja ta vid det här med systematiskt kvalitetsarbete. Där jag tycker att rektorsprogrammet har en jätteviktig uppgift att fylla. För det, med det kravet som läggs på skolledare idag, att kartlägga, analysera, beforska sin egen verksamhet och bedriva ett utvecklingsarbete med den grunden, så behöver de jättemycket hjälp och stöd och att utveckla redskap för att kunna göra det. Och det saknas, det görs väldigt mycket på känn, tycker jag, ut idag. Men det stödet behövs. Att kunna göra det på en vetenskaplig grund, att kunna bepröva sin erfarenhet systematiskt, det behövs jättemycket stöd i det för skolledare. Ja, nu, jag ska inte förlänga den här diskussionen som ni hade i det föregående passet om pedagogiskt ledarskap. Men jag tänkte ändå ställa frågan, är det så att som jag varit inne på, att ledarskapet är så generiskt att man faktiskt kan utöva ett skolledarskap även om man har bakgrunden på bussbolaget eller i den tekniska förvaltningen? Eller är det en så specifik situation att man behöver den här kunskapen om lärandeprocesserna som du nämnde, Mats, för att kunna vara chef över den typen av verksamhet? Så... ja, generiskt eller situationsanpassat ledarskap när det gäller skolan. Då tänker jag uttala mig utifrån mina egna erfarenheter, bara verkligen anekdotiska evidens här. Jag tycker frågan handlar om hur mycket behöver du kunna om den verksamheten som du leder. Och jag har faktiskt erfarenheter av att leda verksamheter där jag från början visste väldigt, väldigt lite. Jag var chef på Socialstyrelsens statistikavdelning och hade ingen aning om de stora statistiksystemen vi har, den officiella statistiken och såna här saker. Alltså det gick ganska bra faktiskt, och det var inte bara jag som sa det, för att vara säker på den. Men sen har jag ju jobbat med som chef och ledare inom områden där jag
verkligen kan frågorna. Och jag skulle säga att jag tycker det här är, det är bara den frågan som det här pedagogiska ledarskapet, det handlar om den frågan. Och min slutsats är att man behöver veta lagom mycket. Vet man för mycket, då är det lätt att gå in i någon slags expertroll och lägga sig i detaljer. Va? Men om man inte vet, om man vet väldigt lite, så ja, det hänger väldigt mycket på medarbetarna. Men alltså det går bättre om man kan sitt innehåll, men inte för mycket. Och för mig är det är den generiska frågan det här handlar om. Ja, då ska vi se. Erik. Under en period jobbade jag på Högskolan Dalarna. Och det var när man la ner så många regementen. Då fick vi uppdrag av Högkvarteret att göra en yrkesväxlingskurs för officerare som ville bli rektorer. Det var en jättespännande process. Va? De fanns ute i kommunerna och så kom de in till oss ett par gånger varje termin med påfyllning. Man gjorde också en liten studie i det sammanhanget om hur det gick för dem. Och man kan väl säga att de som hade förstått att det nya jobbet inte längre handlade om att utbilda 18-åriga killar, utan att det handlade om att leda kvinnor som utbildar barn. Då gick det bra. Och för de som har gått bra, vi har träffat många av dem i rektorsprogrammet sen. För de som har gått bra kan jag säga att de var kloka nog att omge sig med duktiga medarbetare som kunde det som de kanske inte kunde själv. Vi har också haft i rektorsutbildningen andra rektorer som har kommit från andra sektorer av samhället. Och det är samma sak där. I själva verket kan de tillföra mycket intressant och ifrågasätta saker som vi kanske borde kanske ifrågasätta själva. Mm. Matilda? Jag tänker att man måste ta lärarnas perspektiv i det här. Jag tänker att de som är där ute på skolorna som ska undervisa våra barn, det är deras behov av att bli ledda och supportade som är det viktiga. Sen, och det är också en väldigt anekdotisk bevisföring, det vill säga det är min personliga reflektion, har ingenting med utbildningsdepartementet att göra. Det har ju också att göra med att jag tror att det kan finnas många kloka personer som kan vara ledare. Men då måste också lärarna känna att de får den hjälp och den stöd de behöver i sin pedagogiska utveckling eller i sina svåra frågor eller när det handlar om relationer med elever. Och då tror jag lite det som du är inne på här, att Erik, det handlar om liksom vilka omger man sig då med. Om jag själv inte är pedagog eller lärare, då behöver jag omge mig med andra i mitt gäng som kan fylla den funktionen. Men jag tror att det är jätteviktigt att ta liksom lärarnas perspektiv i det här och det behov som de har. Mm. Så jag tror att svaret på frågan är inte liksom ja eller nej, utan det är någon slags ja. Ibland brukar du ta som ett exempel på just byråkratisering och new public management, när man sliter loss ledarrollen från den faktiska kunskapen och verksamhetens innehåll och gör ledararbetet till en profession i sig, skild från att utöva yrket. Så att det finns väl en sån dimension också, tänker jag, i den här. Jag var inne på det i mitt förra föredrag, att det kan ju vara så att vi som förbund kommer att tycka att man kanske skulle ha en akademisk ingång. Mm. Och jag är lite inne på det Lena säger, därför att det viktiga är ju att man bygger en organisation kring sig som har kunskap att leda den verksamhet man har. Va? Och att vara rektor idag innebär att vi måste få lärarna att känna att de är delaktiga hur vi utformar organisationen, där de har ansvar för undervisningsresultat och de behoven eleven har. Va? Så jag tror jag delar det. Jag tror att det är oerhört viktigt att se. Jag har själv jobbat, jag tror det var 50% av landets officerare i den utvärdering Skolverket och Officersförbundet gjorde kring officerare som rektor. År 2000 kom rapporten. Och min kollega som var officerare då när jag själv var skolledare var väldigt framgångsrik. Men hälften lyckades, hälften lyckades inte. Jag tyckte din analys var väldigt bra, för det var precis det rapporten sa. Tänkte vi ska använda de sista minuterna för att samla upp eventuella synpunkter på behov av förändring, reformering eller utveckling av just rektorsprogrammet som en befattningsutbildning. Några saker har redan kommit upp här, så jag kan väl ta dem på en gång. Alltså det här förskolecheferna lyfter du upp. Ja. Är det samsyn kring att det bör
obligatorier läggas även för förskolechefer. Ja. Mm. Har vi ett tydligt medskick där. En annan sak, det var tid för att följa programmet. Är naturligtvis en central fråga. Det är väl, tänker man då, skolhuvudmannens uppgift att se till det, eller? Jag tror inte man klarar det som skolhuvudman längre. Och jag säger det igen, att likvärdigheten i Sverige faller på 290 huvudmän. Vi måste börja tänka på att är det en befattningsutbildning, är det ett nationellt uppdrag man har i lag och förordning, så måste även staten ta på sig att finansiera den tiden utbildningen tar. Därför det kommer annars aldrig att fungera i vårt land. Det har hittills inte fungerat under alla dessa år. Och det finns inga tecken på kommande att ekonomin har blivit bättre i de 100 kommuner som inte lyfter elevernas resultat. Ja, bra synpunkter där. Det var två punkter. Finns det några fler medskick till reformering, förändring, utveckling av rektorsprogrammet? Lena och Gunnar. Då kommer jag in på min hjärtefråga. Det är en jättestor fråga. Jag tycker ju att vi behöver ett vetenskapsområde. Jag tycker att vi behöver behandla lärarutbildningen som vi behandlar alla andra professionsutbildningar. Och det innebär att då ska det finnas en forskarutbildning knuten till den, ett tydligt vetenskapsområde med ett fast anslag. Det innebär att man då också har möjligheter att göra en mängd olika magister- och masterutbildningar. För mig som då inte så insatt, det jag vet det är att rektorsutbildningen idag är betydligt mycket bättre än vad den var för ett antal år sedan innan det gjordes om. Men jag tycker att det är en knepig situation att man har en utbildning som ska ligga på akademisk grund där en annan statlig myndighet, det vill säga Skolverket, är inblandad, att antagningen inte sker inom ramen för den normala antagningen för högskolan. Jag tycker det är liksom konstigheter kring det där. Och vad jag dessutom hör här är ju att den behöver något mer tid. Det är 30 poäng. En ettårig magister, det är 60 poäng. Det är kanske det den behöver. Den skulle kanske få en högre legitimitet. Och jag tycker överhuvudtaget att vi bör som sagt behandla lärarutbildningen och alla de och nya specialistutbildningar också som behövs för skolan inom ramen för en professionsfakultet som det ser ut för läkarutbildning, psykologutbildningar, ingenjörsutbildningar och så vidare. Och vårdutbildningar. Och vårdutbildningar, ja, överhuvudtaget. Mm. Ja, jag är väl inne lite grann på en likartad tankegång. Alltså frågan är lite grann då, vad kan man göra liksom inom de nuvarande ramarna eller inom det nuvarande handlingsutrymmet för att gå lite grann åt sävet och ditt håll? Alltså du säger rektorsprogrammet idag är alltså mer en befattningsutbildning än vad det kanske är en akademisk utbildning egentligen, va? Och ett sätt som ju går att åstadkomma liksom inom de nuvarande ramarna, det är ju liksom att man erbjuder en fortsättning, va? Man erbjuder, alltså efter att man har gått de här 30 HP så erbjuder man en fortsättning där man kan fortsätta det här och gå vidare då till att ta en full magisterexamen. Och det är väl rätt många här som liksom är inne på. Och det skulle ju då ändå vara inte kanske fullt ut, men ändå ett steg åt det håll, va? Där man kanske då lägger liksom befattningsutbildningen på de första 30 och sen blir kanske den här akademiska professionsutbildningen mera fokus då på de återstående 30 fram till en full magisterexamen. Och på det sättet öppnar man ju också då för forskarutbildning och LIS och så vidare, va? Så att man öppnar upp det akademiska på ett annat sätt. Och det här är ju fullt möjligt att genomföra bara vi vill och ha den ambitionen. Mm. Det krävs ju inte ett annat regelverk för att göra det. Ja, då, man bygger klart en professional master då helt enkelt kring det. Jan får sista kommentaren här. Nej, men jag har också en käpphäst. Jag har ju som sagt varit verksam i rektorsutbildningen rätt länge nu då, den här nya. Och träffat säkert 1000 som har gått den då. Och många är väldigt intresserade och duktiga och så, men kanske inte riktigt alla. Så att jag tycker att vi skulle säkra intaget bättre, det som Lena pekar på. Alltså idag kan man ju komma in på rektorsprogrammet utan att ha en kandidatexamen. Man ska ha motsvarande kunskap. Och där fallerar det väldigt ofta. Alltså
det är ett minimum att man kan behöva ha skrivit en uppsats eller gjort någonting, för det skulle underlätta de krav vi vill ställa. Nu har vi ju alltså den märkligheten att vi har en utbildning på avancerad nivå, fast vi har deltagare som inte har en grundexamen. Det borde täppas till, tycker jag. Ja, då har vi 5-6 olika saker där att ta med oss för fortsatta diskussioner. Med det så vill jag tacka panelen, och innan vi applåderar och så där så får jag också tacka från universitetets sida att så många tog sig till att komma hit och lyssna på de här seminarierna. Och jag tror säkert, Thomas, att vi i någon form från den här kretsen av rektorsprogram återkommer även nästa år med frågor som har att göra med skolledarutveckling, både forskningssidan och den praktiska utbildningssidan. Så det får avsluta årets skolledardag, och jag tycker vi ger panelen en stor applåd för deras insatser här.